Hej! Idag tänkte jag prata lite om varför jag håller spöet som jag håller vid gäddfiske. För att det är många som reagerar på det vid pikefight-tävlingarna så här. Att till skillnad från många andra så ser ni att jag ofta, istället för att palma rullen så här, så håller jag spöet där. Det här kommer helt enkelt av att under årens gång så har jag försökt att utveckla metoder för att vara så effektiv som möjligt i gällande allt. Och kan jag plocka 1% här och där, till exempel på att vad ska vi säga, har du alltid sylvassa krokar så kommer du kroka mer fisk varje år. Har du alltid tafsar som håller, inga stingen som sviker, så fångar du mer fisk och så vidare. Har du bättre hovningsteknik så fångar du mer fisk och så vidare. Och i ett led i mitt funderande under livets gång så har det lett fram till att jag fiskar stora gäddbeten med kralliga spön genom att hålla här. För hur många gånger har det inte hänt? Du har blöta händer till exempel, en gädda hugger och en stor gädda, alltså det är kraftfulla djur och kralliga spön och sådär. Även om man är stark i nypon och starka handleder så är det lätt hänt att saker och ting börjar röra sig. Alltså du är inte riktigt beredd. Det kan bero på många olika saker, men det har ni alla varit med om. Ditt grepp sviker runt rullen. Så mothugget blir lite haldant så här och så försöker du korrigera det där. Men då är det för sent. Fisken är borta. Den skakar sig löst. Du fick lite slack på den eller någonting. Hur många gånger har ni varit med om att ni står och fiskar så här? Och så kliar det i ryggen. Eller telefonen ringer och just då hugger för att du gör ett spinnstopp. Och du står där och det blir liksom inte, du får inte kraften. Så för mig har det i alla fall blivit och fungerar liksom. Från att jag börjar hålla här framme så är jag liksom, oavsett hur jag står dagdröm eller någonting, så har jag alltid jättemycket kraft. Spöbutten i armväcket och så bryter jag med insidan av överarmen inåt så att den delen trycks mot mina revben. Så nu är hela ryggen alltid stum. Så hur jag än står så här och fiskar, vilket håll de än hugger åt, måste jag ju mot ditåt eller uppåt eller åt sidan, så är det alltid rätt och jag får så sjukt mycket kraft härifrån. Det är klart det blir ju hävarmsprincipen. Här är du svagare, här är du starkare. Jätteknepigt att vänja sig och fiska så här till en början. Men nu har jag gjort det så många år så för mig känns det konstigt istället att hålla så här. Så testa. Jag tror att många av er kommer gilla det. Framförallt på tyngre beten och sådär. Och djupt fiske. När huggen många gånger kommer ganska nära på djupt vatten under båten. Så är det här också lite så här påfrestande åt handleden. Medan här, då får du helt fruktansvärt med kraft. Likaså gör jag sällan mothugg med armarna, oavsett hur jag håller. Utan oftast så, jag låser allting här. Och när det hugger så är jag mothugg genom att jag roterar kroppen. Och du är 100 000 gånger starkare i din bål än vad du är i armarna och handlederna. Så där har ni svaret till varför jag palmar alltid rullen, eller spöet, på det här viset.